alltid bästa, då mår man illa för det mesta. Vill man alltid med sin nästa, snacka lite grann. Och får man lite av fnurren, ja då blir man lite på snurren. Och sen så drar man till en vals på sin harmonika, ja. Thank you.
sövdes fru tyckte inte just om att här till en jungfruförening det kom. Det sägs att hon strävar och spränga i tur, men det ska ej lyckas för landshövdingsfrun. Aftonbladet, det har alltid varit min själaspis. Den tycker jag, den är så bra på alla sätt och vis. Man blir intelligent, där ser man vad som hänt. Och hur i hela världen det väntar är jag. För där står om rubelaffären och regeringen som satt sig på tvären. Flottan och hären i civilen och militären. Förlovade och döda och finnarna i röde, Rysslands öde. Prinsessan som blir gift och bolsjevikernas bedrifter och allt vad de ansifter. Ni sitter här och myser, men jag riktigt ryser. Jag är så rysligt, fasligt rädd för bolsjeviker, så att jag skriker och bena viker. Säg under mig om bara jag får se en tidning som har en vridning åt bolsjevism. Och kanske i vårt land en vacker dag den bryter fram, för bolsjevismen är en sjuka som är smittosam. Vad är spanskan emot den? Den är ingenting min vän. Jag ska berätta vad jag tror om den. Aria, jag sitter vid stugeknuten, så kommer det kanske en bolsjevik och kör ut den. Slår en på truten och skjuter en på eviga minuten. Tar en svärdesaker och portsilver och ljusaståkar och kärringar och unga krakar. En hel massa andra värdesaker som inte så noga kan specificeras här. Jag är så fasligt rysligt rädd för bolsjeviker, så att jag skriker och benen viker. Sig under mig om vad jag får se en tidning som har en vridning åt bolsjevism. Man sitter på sin gård som man har haft i all sin tid och tänker här regerar jag med mig och min Sofie. Så hörs det ett tjut och när man tittar ut så smäller det ett skott och luktar skjutar. Och innan en hinner sig repa så slår det kanske in skallen med dygrepar. Hänger upp en i trä, kärringen bredvid. Tjuvmjölkar korna, bryter av de horna, slaktar ner kvigorna, oförskämda mot pigorna, man är precis maktlös emot ligorna. Jag är så fasligt rysligt rädd för bolsjeviker, så att jag skriker och benen viker. Säg under mig om bara jag får se en tidning som har en vridning åt bolsjevism. Sen tar de hand om krigsmakten till land och till vann. Rekryten blir general och översten blir menig man. Ja, det blir botten upp på våran samhällskropp. Och därför är det bäst i tidsstopp. Varia, ja, för se, annars så kan det bli ett sabla elände utan början och ände. Vi klipper åt telefoner, har kungar av troner med prinsar och prinsessor. Ställer till grymma excesser med baroner och baronesser och en hop av andra noblesser. Tar pengarna från dem, drar kläderna åt dem och låter fattiga få dem. Jag är så fasligt rysligt rädd för bolsjevik, så att jag skriker och benen viker. Säg under mig om bara jag får se en tidning som har en vridning åt bolsjevism. We'll be right back.
Stockholms lilla bratte, ut i Malmö tarten, krogrundspromenad. Han ville inspektera och sitt system placera med motbok här med mera och ge oss lemonad. Tänk om då vi skulle borsta av oss. Borsta, borsta av oss. Borsta, borsta av oss. Tänk om då vi skulle borsta av oss.
Men nu jag tåstår här förutan
utan att avbryta till vinna icke alls. Oh nej, det är formligt spruta. Ja, det blir något bra med dig. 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 Ja, det blir något bra. Vad den är ful för resten, så oberättigad är väl ej den här protesten. Och köksan är ju den som får stå för hela dasken. För nu ordentligt tår kan hon inte hålla basken.
som pågar. Tjo som pågar. Tjo som pågar. Tjo som pågar. Tjo som pågar. Känner ni Lisa Karlsson som suttit på väster? Där som det finns en hel anhop fin fina gäster. Där som har suttit tjänstemän och direktörer. Ja, till och med den främste bland barningenjörer. Stackars den lilla Lisa kom fort ut i världen. Jagad hon blev och mamman från husliga härden. Och som med endast 50 år på fickan fick hon om 20 dagar arbete på stickan. Men hon trivdes inte där, hon gick ständigt i ängslan. Tills hon en bättre plats fick på byxhängslan. Hon blev då klok på att överallt vill man klå en. Sluta och fixa plats samma vecka på trikåen. Där skulle lilla Lisa ha 3 klipp i veckan. Men sluta strax och fick 3,50 på brickan. Av disponenten fick hon dock dagen efter toffen. Sökte och fick så plats samma vecka på toffen. Skatan hamnade till slut som flicka ut i Humlegatan. Där passades hon upp av en ful gammal kärring. Men tröttnade när det kom förbud mot förtäring. Nu bor den lilla Lisa privat hos sin syster. Och hennes syster bor någonstans ute på Öster. Dit kommer fina herrar och hälsa på Lisa. Som jag gjorde gjort här nu ut i min visa.
nazisten så for jag inte Malmö stora stad, för jag skulle på utställningen Gunnar. Där var Anderskan och Pitterskan och Baltiskan och en jädras massa bönor det förstås. Balti rullan, tjong, fili, ball, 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 balti bröllan och balti fili, oss. Där var Anderskan och Pitterskan och Baltiskan och en jädras massa bönor det förstås. På söndag så sjöng vi och det var tusen man. Ja, det var toner stora som så här. Ja, det börjar med Guds rena lamm och skyldig. Och det slutar med den här var sagt en pär. Ja, och Balti rullan, tjong, fili, ball, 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 Balti frullan och Balti fili, oss. Anderskan och Pitterskan och Baltiskan och en jävla hop av bönor det förstås. Ja, i en backe när gick två kareter på en bana det kalla för rich. Och det surra växer himmelens planeter. Så jag sa brorna där i hjärtat, jag sa rich. Ja, hon som jag gick där och bodde, så kom jag in på det där av Babylon. Jag flår hattar och hur man höver huvud. Och så gul i alla på en gång. Balti rullan, tjong, fili, ball, ball, ball. Balti frullan och Balti fili, jox. Jag flår hattar och tjular över huvud. Och så gul i alla på en gång. Och jag stoppade skridaler i en spricka. Och så fick jag så öjaren i rann. Och Balti rullan, tjong och fili, ball, ball, ball. Balti frullan och Balti fili, jox. Jag stoppade skridaler i en spricka. Och sen fick jag så öjaren i rann. Ändan och stor skändare vi gravat en damm. Det var rågade silen som simma. Upp och ner, tillbaka och fram. Och Balti rullan, tjong, fili, ball, ball, ball. Balti frullan och Balti fili, jox. Åh, pappa! Du har en simma. Upp och ner, tillbaka och fram. Yes! Hade ni sagt en brunn med alla sorters vann. Det var rött och svart och blått och vitt. Det grönt och gedelit. Ja, det var jädrar i tafaj som fin. Balti rullan, tjong, fili, ball, ball, ball. Balti frullan och Balti fili, jox. Det var rött och svart och blått och vitt. Och grönt och gedelit. Det var jädrar i tafaj. Som fick se mig på härna kannibal. Och se karren han trodde jag var full. Och rumpan snodde fram och tillbaka. Och till sist så ramlade jag omkull. Och Balti rullan, tjong, fili, ball, ball, ball. Och Balti frullan och Balti fili, jox. För rumpan snodde fram och tillbaka. Och till sist så ramlade jag omkull. Och fulltrymna var galna och tog sig och jämt och ville bjuda mig på spritsicketrams. Jag sa nej tack mina damer, det finns ju pölsa och vin nere hos Balms. Där inne på den baltiska trillan i veda stora många finare mamsel. Och fågarna de hade sig och flina och deras böjsor och röta donell. Balti rullan, tjong, fili, ball, ball, ball. Och Balti frullan och Balti fili, jox. Yeah.
på långt när ett sånt liv som där var på den baltiska utställningen. För att sjunga och spela på sitt liv på Balti Rullan, sjung Fili Ball, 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 Balti Frullan och Balti Filius. Där var Anders Kahn och Peter Skahn och Balti Skahn. Och en farlig massa dönor förstås. Tack så mycket! Tack så mycket! Tjuvade viftar, köp nu denna skiva, den är jättehärlig. En extra blå tycker jag för Linkan och Ankan. Jo Anders, Dalskog, Larsning, visst, som har samlat ihop de här alla visorna. We love you and I hope you love us too.